Sådär, det blev en lunchklubb idag. Härifrån Las Palmas och från Rönne i Bornholm. Ja, vad ska vi säga just den? Tredje världskriget har vi pratat om, det är redan igång. Men nu bekräftar Annalena Baerbock, Tysklands utrikesminister, från Die Grüne, alltså gröna partiet, samma idioti som Stenevi och Bolund. Nu säger hon så här i EU-parlamentet att nu har vi officiellt förklarat krig mot Ryssland. Och då undrar man så här, men det har ni gjort 2 gånger tidigare. Och vad hände då? Ni blev slagna som galningar. Första världskriget så vann Ryssland. Andra världskriget så vann Ryssland och slaktade halva Tysklands befolkning eller hela den mellaneuropeiska befolkningen. Har ni lärt er någonting? De har möjligen ett hämndbegär, möjligtvis då, så kan man ju tycka, va. Nu var det så också att de allierade bombade ju resten utav eller förlåt, utav Tyskland också, va. Så att läser man den boken, va, Hellstorm, så har man förstått lite annat än det som media visat, va. Men det som du säger, va, Ryssland, va, de rådde inte på Ryssland, va. Det är så korkat så klockorna stannar, va. Det är klart man kan göra det. Det är samma sak idag. Skillnaden är idag att bombernas effektivitet eller förstörelseförmåga är ofantligt mycket större än vad de var både första och andra världskriget, va. Vi har atombomber. Det som slutade världskriget, det var USAs bombning av Nagasaki och Hiroshima på den tiden. Men idag så har vi typ ungefär 12-13 000 kärnvapen runt om i världen. Och då handlar det inte liksom om att en utav dem släpper iväg två stycken så blir det slut på kriget. Utan det blir som de här tv-spelen så här, där man har datorer, så kallade AI-robotar, som för människan hinner inte med här nämligen, va. Oj, nu ser jag här, för 3 sekunder sedan så skickade exempelvis Ryssland en atombomb mot oss. Då skickar vi 3 stycken tillbaka och då ser deras försvarssystem, oj, de har skickat 3, då skickar vi 100, vi tar ut och så vidare, va. Inklusive hela Europa också, va. De som har nu gått in och säger, visst, vi skickar stridsvagnar nu, till och med Portugal fanns, man trodde bara hade pilbågar och sköldar i princip i sitt försvarssystem, har tydligen nu, som man sa då, Redacted, ankare där, att jag visste inte ens att de hade några tanks i Portugal. Nej, Jag håller men med om det, jag är inte de har ju speciellt fått illa. lite gratis i och med att Portugal är ett NATO-land. De har fått lite utrustning gratis då som bland annat Kanske svenska har fått den. skattebetalare pröjsar för. Så det är väl lite så det är. Men jag var i Lissabon för några år sedan. Det ligger en liten fregatt där med någon NATO-raket på. Men portugiserna vet inte hur man använder dem. I och för sig. Men din poäng där, Öystein, är helt korrekt. Vi kan inte titta tillbaka till historien och avgöra andra världskriget. Eller om man tittar bort till första världskriget, då låg man och sköt med mausergevär på varandra, va? I en skyttegrav. Andra världskriget, då använde man mekaniserade trupper, det vill säga tanks, stridsvagnar och raketer. Det avslutades ju då med att ryssarna invaderade Tyskland och slog sönder dem totalt. Nu för tiden, ryssarna sitter alltså på de värsta vapnen du kan tänka dig. Amerikanerna har ingenting att sätta emot om Putin skulle bestämma sig för att nu vill jag avsluta den här konflikten. Då skickar jag sån här Satan 2. Över Atlanten och så spränga sönder hela världen. Ja, Om ni faktiskt. fortsätter att hålla på. Och den här jävla Baerbock, idioten från Grünpartiet, alltså gröna partiet i Tyskland. Hon har ju förklarat krig mot Tyskland, mot Ja, Ryssland. det är otroligt. Det är helt, Men tydligen vad har ju är även det för deras president eller kärringjävel? statsminister. Ja, men hon har ju fått stöd tydligen, hörde jag eller läste Ja, men nyligen Olaf då Scholz, utav. han är ju socialdemokrat. Han som är Ja, jo, chef i precis, va. Tyskland, han är ju dum i huvudet. Han fattar ju ingenting. Han liksom upprepar vad Merkel hade sagt tidigare. Men de har ju svenska staten
tillhör ju en av de många nationer som har psykopater som ledare och dårar och mindre intelligent begåvade, alltså intellektuellt flintskalliga individer kan man säga, som ledare. Och de har inte gjort sig kända för att använda sig av de verktyg som man inom risk management använder sig av, nämligen då exempelvis riskanalyser. Och riskanalyser har man ofta, om man grovt förenklar hela, en X och en Y axel. Och den ena är risk och den andra är konsekvens. Och jämför vi då ett krig med andra världskriget, va, så var ju risken för att någon gör moteld, ja, hög. Men vad blir konsekvensen då? Det är den karta man måste titta på när man gör en riskanalys. Men det gjorde man ju inte ens när vi pratade om den här segelbåten som vi brukar kalla den för att inte bli censurerade. Då. Du har ju fortfarande gjort kanalen, det har inte jag. Men där gjorde man heller ingen riskanalys vad gäller konsekvenserna av att de åtgärder som staten gjorde i Sverige mot den så kallade influensan. Så att, och det här är ju mycket ännu värre kan man säga. Och vi som inte pålästa vet ju att bakgrunden det är ju ett hetskrig från NATO läs USA mot Ryssland. Man vill dels splitta upp Ryssland, ha bort en ledefi, kommunisten för alltid. Men ersättningen blir ju en världsregering där vi är ännu mer slavar än vad folket någonsin i Ryssland har varit, enligt min uppfattning. Helt rätt. Sen har en ny benämning på NATO. Det måste ju vara världens största vapenbeställare. Alltså NATO är till för att gynna krigsindustri. Och finns det inga krig, ja, då kan de inte leverera pengar och beställningar till Hägglunds, Bofors, Wallenberggruppen, Raytheon, allt vad de heter, som tillverkar de här grejerna, för att de måste förbrukas. Och vad ska man förbruka dem någonstans om det inte finns krig? Nej, då sitter de där på lagret och så blir det inga pengar. Det är något som handlar om en krigsbeställningsmaskin, ingenting annat. Ja, precis. Man kan säga att alla de som levererar krigsutrustning nu, oavsett om det är så kallat defensivt eller offensivt vapensystem, allt defensiva går att använda i princip också offensivt. Ja. Så de här kriterierna för att inte exportera, det är bara snömos. Det är klart att det finns ytterlighetsexempel, va? Det är klart att det gör det. Men det man gör nu det är att skicka likkister egentligen till ukrainarna. Här, varsågod, kryp in i de här och rulla ut mot fronten, va? Så är ni döda inom en halvtimme. Det är liksom det man sysslar med. Varför då? För att tjäna egna pengar som ni säger. De har legat i malpåse, de går knappt att starta de här jävla grejerna längre. I alla fall en del av det man skickar till Ukraina. Och dessutom då så får de en ny produktion. Men då går det ett annat departement, en annat konto i vår statsbudget, nämligen försvarsdepartementet. Då får vi tillverka nytt det vi har. Så det här är en sort, kan man säga då, ett kamouflerat mordprojekt som pågår från staten gentemot Ukrainas vanliga medborgare då, kan man säga. Sen är ledarskiktet i Ukraina, de är ju också psykopater så det räcker, men de blir placerade som jag sagt också. Alltså, jag såg en intervju live med en brittisk reporter som pratade med Volodymyr Zelensky. Och så säger hon så här, jag kan rapportera, säger reporten, att ni får leopard tankar nu, 14 stycken eller vad det var. Och Zelensky sa, får vi dem nu? Det visste jag inte. Ja, men... Nej, precis. Va? Ta lite tid att få dit dem, att de inte sprängs på vägen. Ja, och vad ryssarna har sagt är ju så här, att så fort de landar på ukrainsk mark så we're gonna have them destroyed. Vi kommer att förstöra dem på en gång. Och sätt in några stridsvagnsförare i den där tanken. Då vet vi exakt vad den är. Och så skickar vi en raket på allihopa. Ryssarna är inte att leka med. Nej, precis. Va? Och varför ska vi leka med dem för? De är inte att leka med. Vi ska inte leka med dem heller. Låt dem sköta sitt så sköter vi vårt. Ja. Historien bakom kriget är en helt annan. Och den ja, alltså det finns ett antal... Censurerats ifrån. Det finns ett antal sanningar. Alltså, USA sprängde Nord Stream, det vet vi. Det har vi sagt i flera program. Alltså, gastillförseln till Tyskland, som Tyskland är extremt beroende av, för de har lagt ner alla sina kärnkraftverk. Det var det ena. Och då får man köpa den här LNG-gasen då från USA istället.
35 gånger, eller som Clayton Morris sa, 7 gånger priset. 7 Ja. gånger priset får man köpa för att inte tyska befolkningen ska frysa ihjäl för de är gasberoende. Ja, och då har USA sprängt den här gasledningen. Och ryssarna säger bara, ja men skit i det, vi skickar gasen åt ett annat håll istället, vi bryr oss inte. Men det anmärkningsvärda är ytterligare för att komplettera bilden, som är en väldigt mycket mer kompletterande anmärkningsvärd, det är ju det att tyskarna själv godkände sprängningen. Ja. De tyckte liksom att det var en jättebra idé. Vi har varit med och finansierat den här ledningen för att få just, som du säger, va, gas till vår nation Tyskland. Så tycker man liksom hur det snacket har gått till i de stängda dörrarnas rum, så att säga. Det skulle man ju vilja lyssna på, va? Men när representanter från Tysklands regering står och säger att och står och nickar åt Biden och säger ja, det är klart att den kommer att förstöras. Jag menar, de har ju godkänt det själv. När vi pratar dårar här, va, då pratar vi liksom inte dårar på en låg nivå, va? Det här är ju, en del säger så här, Hitler, han var tokig, han var farlig, men de som jag håller på nu här, de är ju ännu farligare, för vapnen är ju mycket, mycket, mycket farligare nu, och man godkänner ju att utplåna egentligen sitt eget land. Tyskarna måste det vara så här, först ska vi frysa ut dem, och sen så blir det aska utav dem, va, när vi har provocerat ryssarna tillräckligt mycket så att de skickar sina Satan 2. Ja, men har man sådana politiker som Olaf Scholz då, som är chef, och så har en utrikesminister, Anna-Lena Baerbock, som verkar knappt ha intelligensen av en halv jordgubbe och går ut och snackar skit, så ungefär som Per Bolund vore statsminister i Sverige. Det hade ju varit katastrof. Per Bolund, han är ju förmodligen redan orsakat en kärnvapenanfall på Sverige för att han ska bygga vindsnurror eller något liknande. Ja, det är fruktansvärt. Hur inkompetens... Ja, det är fruktansvärt. Det är fruktansvärt inkompetens. Okej. Ja. Ja, förlåt. Jag ska upp på taket nu. Det är fan i mig skitkallt här. Jag gjorde en liten kort inslag från takpoolen här mellan varvet. Och alltså det är 14 grader i Las Palmas. Och kallt. Jag kan trösta dig med att vi har 1,7 grader i morse här på Bornholm. Och nu kanske har stigit ända upp till hiskliga 2,1 grader. Och sen tror jag ännu kallare i Stockholm i och för sig. Ja, jag vet inte vad det är för temperatur i Stockholm. Här är jag bara 14 grader. Molnigt och blåsigt. Skitkallt. Jag sitter med jättetjock tröja på hotellrummet. För det är 14 grader här inne. De har ingen värme nämligen. Alltså är det det? På hotellrummet också? Ja. Alltså de är ju vana vid att det ska vara 28 grader här. Så, eller luftkonditioneringen blåser bara kallt. Eller den blåser den temperatur som är utomhus. Och det är 14 grader här. Las Palmas, Canarias. Det är svinkallt. Jag ska ringa Greta på en gång. Alltså fan håller du på med? Jag tror ändå att du tycker att det känns rätt mysigt där, för det finns en hel del andra fördelar då. Men du har ju åkt på den årstiden, va, där det är lite lotteri, va? Och dessutom så har du kanske lyssnat lite för mycket på Greta som säger att jorden kommer att brinna upp, och då känns det säkert kort att åka till Kanarieöarna på vintern, för då brinner man inte i alla fall upp. Men du vet alltså, ju den normala temperaturen här är 22-25. Ja. Eller 28. Ja. Men just nu är det 14. Det är 14 grader. Ja. Det är helt jävla sjukt. Ja. Det går inte att förklara på något annat sätt än att det är en istid på gång. Och sen ska jag flyga tillbaka via Rumänien, London och så vidare. Då kommer du norrut på jordklotet en bit. Det är en ganska lång flygning. Och där är där uppe i Sverige, där är det bara -2 eller -1 eller något sånt där. Det är ingen fara. Men att det är 14 grader här utanför Afrikas kust, det har aldrig, ingen har varit med om det någonsin. Nej, men det är en paradox kan man säga, och så är det. Allt i luft. Jag kommer ihåg den här knappen, jag har fortfarande kvar den, men den sitter inte här nu. De ljuger om allt.
Det är plus. Ja, ja, jag tänkte att knapptryckarna är också viktiga, men det finns, jag har en knapp där står, de ljuger om allt. Jag har den knappen någonstans också som jag fick av den här. Den är så bra, det var en kvinna som tog fram den. Jag köpte den av henne på Odenplan utav våra nämligen i Stockholm. Jo, jag ja, med. Det är klockrent. Och sen, han har en knapp till. Det var en kvinna som heter Said. Som hade tagit fram den där, de ljuger om allt. Och den, min knapp, den hade blivit regnskadad lite grann, så att bokstäverna hade... Nej, jag har den i mitt jag har min knapp i mitt vitrinskåp med sån här fasadbelysning på, för att skydda den och ha den helig. Den är så sann, så sann, så sann. Ja, den är bäst. Den är bäst. Tack, Said. Men okej. Ja, det var lite... Vi säger så... Ja, så blir det ingen mer förrän imorgon kanske. Lunchklubb. Det här får vi kalla lunchklubb, tror jag. Ja, vi tar en dag i taget. Jag har inte ätit lunch än, men jag ska göra det. Nej. Nej, det vet jag inte, men jag har gjort heller. Jag har tagit ett glas av min egen händelse, gjorde jag juice på min lunch ungefär. Ja, nej, jag dricker kanarisk rom här på förmiddagen. Ja, den tar död på alla basiller och bakterier, så det är nyttigt. Ja. Ja, man måste hålla sig kliniskt frisk. All right, ja. Tack för idag då, Östen, och tack publiken. Jag ber om ursäkt för bildkvaliteten, men det är så när man inte... Den är perfekt. Ja. All right, vi säger så. Ha det bra. Hej. Ha det bra. Tjena.